Hvis vi tar dagsens form, så vil jeg tro at Jan McIntosh hever det beste bleie, men Jan er vursta avur, og i Seijan, og flere av disse noen år. Her han kan svære atter, og han kan vinna. Så at finalen er nok så åpen. Ja, jeg halte det eisne. Det er jo bare der nu det som teller bant nu, og bare hesendustrin, men og på påren hever Jan Månen, og han er ganske vært mer stabil og jøgnar i en Jan, men Jan er oppsettet på at det er Ivas litt unga løt i. Jeg vet at han var øyelig oppsettet, godser komme i halvfinalen. Ja, nu har vi tåsa, vi bor jøgn dagen. Ja. Og ja, som vi som kjenner Jan, vi vet at han blir høyter jøgn dagen. Ja. Og Jan, han blir høyter da jeg pressierer. Da jeg pressierer, så sverre Jan atter. Så at for dere som skiljer derst og er vanligheten, så vet vi at det er en åpen dyster. Han kan fære bo av Ja, Jan sier at han da man bedre spiller mot en god mannsdomman enn en som han vet åren at han vinner. Altså han anstrenger seg mer, han gjør seg bedre om jeg. Ja, det er lettere å sette seg opp med en god mann enn med en mann som man vet på bøyen man har vunnet. Ja, det er nok det nekva sier særlig for Jan, det er for en god byrjan i reisen. Han er ferdig å sitte i trippelen rundt han her, så han føler seg trygga med sitt egna kast. Ja, hvis han kan henge ut til det første kastet, så er det finnast det for Jan. Ja. Jag hade kan säga boy har luckat väl där. Jag säger Jan för lägga den. Han har luckat öliga väl och Jan har luckat väl. Det vi ser alla två. Målet med dessa på spelaren ganska är att Jan har ganska tendensen till att han luckar bättre än Jan. Och scoren det har Jan bättre än Jan. Ja. Men så är det är distrin av Ötlund. Det är det som täller. Så är det för är kallt där jackan nu. Ja. Ja, det är så bara är också kallt. Bara ett varv. Vanligtvis. Kanske Jan är kallt där. Ja, det är två spelare som kunde spela pressspel. Ja. Och emot den kvarjärer. Ja, gott nyspel. Om du 13, ja, det må man säga. Det må man säga. Han är toppen efter. Jag ska syndra av allt affärer efter triple deadlow vi tror jag fjärs, men han rocknar ju. Ja. Men det går säga man rocknar så först då man spelar sig rätt ner så du brukar eka pullar och nejot. Ja, han då bättre fjärde än 22 vet. Det kanske tror jag ger som han ger. Ja, var också snacka om han är bara med. Ja. Jan tänkte att första sättet till nyspel som gör det honom. Och han islar hatt han nyspel så är ganska till vi har möjlighet att träna. Ja. Men vi såg att så bara för vilja, bara för röna och är vi. Ja, i visst inte utan röna Bayer, tar det sig Bayer något som där lugga med. Jag vet inte hur Lagos Jan vinner akkurat nu, men Jan säger han vinner inte öjligt, men han må göra att han orskar kvarja kapping och komma läkt och börja spela gott. Alltså är väl sagt alltså stabiliteten i spelet så Jan han visar det att han vinner näck. Ja, det är snilt. Och även när näck så vi om så 20 minuter och halvan timme kvar inte. Ja. Plus det vänliga kvar som är i fällen, ja. Ja. Men det är alltså jag hade ju själv att det gott att kasta på en enaste där så att det blir så lunch. Hellre än att vänja och flyga timmar kvar där vikna ganska. Det är inte bättre att ha armen igång till alla timmar. Det är så mycket alltande för en dagspelare till exempel när han kastet. Det var armen. Ja. Om det är oseriöst eller seriöst, alltså det är inte så farligt, det är bara han var kastet. Ja, man klarar 136. Nu så jag vi kunde så jag hur luftjung nu. Som man hon får så här. Annars så finns jag en och har när vi och han är ofta när vi kvar. Ja, det är det. Det är en värld som tripplar att han får möjligheten att lucka. Ja, han är alltid uppe på en luftjung smiter 100+. Ja. 100. Ja, Nu vi kan ge som Remi gör det Jan för triple 20 här. Jag vet inte hur Remi gör det till. Nu får han ett att han rear sån 22. Han tar den klassiska.
Nu han lukkar reisen her bara. Engineer. Janne kalter i kväll Ja. och så såg jag där på. En annan spelare är ganska tidigt upp till 14. Ja. Men han tar så en rejan och upp 16. Ja. Regnet då igen. Och du först att du reja du visst du räkar en gröna så du säger chan och fjör det. Det är du pjövst ångan tripp. Nej. Det är nog huvudgrunden till. Inte ändliga 4 av 2 vet men det är att du rymmer cyklar i en rätt och så en gröna. Ja, det är så att du pjövs inte en trippel som kanske är inte till lätta sig räcka men 22. Att han gånger inte helt väl så ja. det ser ut som han är färdig och lite bättre nyer. Ja. Men alltså hinner så in i ett gott skor så är han Det är och det är längan det bästa vet du sett du tog alltså vipsa 1 och 2 sätt det snyggt tappade för det. Nej. Men det är jag synd det flakrande där uppe i 20 alltså. Ja, det är spurningen här visste han till Bluchan. Ja. Ska han fortsätta detta? Ja, han Jon är inte bench för skifta ner nu utan det är sommer där vill inte skifta. Ultra. Så att de på illa standa skriver och tvärstrom så färdar han Louis efter 20 och flyttar sig helt då på banan. 22. Ja, nu har vi an detta förspring som är men alltså det är ju en triangle distans så är allt öppet. Ja, Jan blev via få tripplar. Vad det ska ända vi men det var så Jan vann flera finaler i år vi 0. 5-0, 5-0, 5-1 så. Halvfjärs. Jan var där 103. Kan vara Jevion en ordentlig avsmörning. Han slackar inte av allt. Det gör han inte. Missar till Bluchan men gott Ja, där. 4-4 nu. Det är nog till Bluchan för ett. Det är rockny vi. Och fick han ett tredje rätt att ett öjligt gott nyspel. Ja. Att ett öjligt gott nyspel. Åttan sidan äga så alltid Jan Öjer rätta sätt. Ja, att han Aida och smugg ner man färda. Jon Sakan sin uppgivande ut där. 22. Jan var där 2. Men hvis jag känner Jan rätt så är detta det som färd. Kan- Nu lockar vi att Jan han får komma. Ja. Det kan vara att han vinner Jon upp ordentligt, ja. Ja. Det har det gjort fyra i år. Ja. Han kommer oss rum. Och så kommer han ordentligt tror jag det. Ja. Det känns så först begynner räka så blir han öjligt tuttur kasten. Ja, alltså hans tempo som han plejer köra att det är ordentligt tutt. Och det är kanske ner några spelare som har spelat mot det. Ja. Och för grafiken att det chocken är och nu vidare vid helt. Men då där kommer ni mot så höra vi kanske kan ropa och se. Ja, Är också där på andra grafiken rätta natur till GT. Nej, jag vet inte om det var nöjt till att läsa att han sätter färra. Hvis det inte klarar för det. men vi kunde så tagga ivet ta det som är till. Ja. Han visst tölj ska vara framåt där. Men 23. Jon skär kanske sin uppgivande gjort detta sättet. Men för distans så kommer väl att Jon tar och skår ur hela ärmarna. Så Chile hvis vi inte får grafiken regator. Utan att känna så kiparna har så rockar vi att det är något ganska lätt att sätta för på boj och så få starta upp att det kan ni Ja, stilla mer. men vi där så piver nägar mördar luftingen. Så alltså favoriten nu det skjuter nog öl och katar efter men
Favoriter i mittlen Asquar och Falk där och spelar som det är McIntosh. Ja. 44, Jan manglar 180. Ja, Jan manglar 180. Så får vi då. Det är så Axel Luchin som kan få oss, men det ser jag chans om vi så det. 44, Jan manglar 180. Jag tror det är vi antar för allt, ja. Men tar check inte chans för. Men Pur fortsätter så. ja. Fotbollsfans, Jan manglar 123. Vi kan ha nu jan först, så triple watchan. Nej, så får han inte göra. Ja. Så fortsätter. Jan manglar 123. Vilket truslian. Han måste klara nu chans här och Det är riktigt. Som är färdigt till triple 15 för 4 men i rocken för ett nu. Varför här? Ja, han får triple 11 för 6 3 ja. Det är sin dröm vanligt kanske. 5 mål tror jag, så tar han 15. Det räcker inte tjäna. Så får jag chansen nu. Ja, så nu har vi hjälpt möjligheter till att sätta så spåra dessen och de har ju kommit igång ganska. Vad var det jag manglade? Nej, manglade forsa. Ja, fjörde här nu. Lägg vi så. Jan manglar 4. Alltså bara standard fjörde nu. Ja. Och Jan har varit osvitande säker i fjörde. Det var natten. Ja, så jag nu är stövan 3-0 till McIntosh så vi spelar bästa. Nej, 4-0 nu. 4-0. Ja, det är 4-0. Vi spelar bästa av 1-0. Han ska upp till 6. Nu hoppas vi får grafiken och åter. Men här var jag nog så väl vi lukar väl. Ja, helt rätt på pyren ska ju vara men. Nej. Nu kommer han att det. Ständigt tror jag. Det är vi om Lukas sett. Halt det så det 4-0. 100. Men ja, jag ska inte säkert. Det är ganska att sätta i färg baglas här till att han vinner då. Jag hade helt grafiken vill igång där ser nu. Här är också. Pröva att tacka på pyren. Det är också som inte virkar som det ska. Det får vi inte igång då att andra grafiken så det ganska lugga för att han kör en vecka så det gör det där så där. Ja. Ja. Jag ska pröva att jag vi här. Ja, för tror jag för 100 träck. Det var man säga en gå början på sätt. Ja, så är han långt kommit här ner till att han får fokusera på Lucci. Ja, ja. Och i Monteljaun, han honker sin dratrör. Ja. Men än är allt öppet. Ja. Han är nog kom ner Lucci. Ja. Han ständer 100 trus. Det blir till, han är locka högt så det blir till men ja, det blir stadigt till. Det är flott att finna en Lucci 100 trus i finalen, det blir så inte. Nej. Nej, men han får störst att rätta sätt. Ja, det gör han. Och till spårning om men 100 miljoner, han är nästan inte nog så han är näck för Lucingen. Att det är försvagt rakt nu. Ja. Men vi vet också säkert Jan är i de 20 att det halverar vi 20 år. ja. Han ser upp där för då. Jag ska stadigt ha gott kast för att komma ner den brudgen Lucing. Ja. Ja, det är fan inte en gång nu. Kanske vi en truschare att göra någon till trusch ju. Och då fjärs ja. Det blir isen till. Men Jan Melker 20 han lockade vi till på. Det måste vi lucka. Ja, först det. Han tar sig. Jan McIntosh satte sig. Jan som lägger ut. Då hade det här för att vara så stort. Det var ett öligt har aldrig Jan vi ska klara att vinna sig finalen så störst. Ja. Kan man säga. Det är första för Jan så han vinner FM och ja. Han är väl vi. Alla för öjna alltid han vill vitt för allt ja.
Kontra. Och i nutjartoj. Men nu så chatta Jon han börjar skåra. Alltså Mjöltull är nog inte efterfärande nu. Det kan inte förstilla mig. Nej, det Det här var där nog bara korsa sett en bläck i jöken också. Men nu passar så grafiken för detta sättet och för samla av stövna. Ja, det var en tungt att jag kommer att tro att det är fram, men han kan kanske pinta sin på det. Han röjner. Ja, han kommer väl vid då. Ja. Och vi kan klara det så Öjran kanske heter sättet. Ja, nu friste mynten här jag och ni vet inte själva hur det är. Men vi har stadigt mynten skiven. Ja. Så Och ja, McIntosh kastar nu. Vi ser så rätt. ja, det gör. 8-30. Han får 38 där så han är 140 efter. Här Jon har 141. Ja, så jag får ju för lucka. Nej. 45. Jag vill säga att det är McIntosh 140 nu. Så har vi Jon faktiskt möjligheten att ta sätt. Ja, nu möjligen att ta det sättet. Det är bra. Det gör han väl vid triple Nujan och Rainbow. Jobbar där 160. Vad ska det gå sig för 9 vid första poängen? Ja. Jag fick han switches så 8 fortsätter. Så 2 4. har ju rätt och Jan är 6 också. ja, är också jag släpper att det git. Ja, då har vi Jon en gilta möjlighet till att Pynta på stövna. byta på söna och få sett. Ja. Det kräver så att han luckar. Det är som han, nej, han klarar det inte. Då kan han Så tar komma vi- ner och röjna doppel. Det ser han här. Jan var klar 4. Så är det där om Janne kallt nog. Nu. Här är han så han fjärde efter. Vi känner han i fjärde. Ja. Därför han inte så doppstutje. Här var han 6-0. Hatta man må säga var en öjliga grej sigur, men han är nästan så grejer som att Jan har varit så grejt han bäst i 8 år.